Händer det att du sitter vid din mobil och så plötsligt har det gått en timme liksom för att du har bara kollat på din katt Kerstins Instagram? Vet du vad? Jag har blivit bättre. Nej. Från en låg nivå. Sluta håna här. Ja. Jag har tagit ett medvetet beslut att hantera mitt mobilanvändande på ett nytt sätt. Det är ganska, det är sedan någon månad tillbaka. Det funkar faktiskt och det kan bli ännu bättre. Ja, men några av dem som ligger bakom de här olika sakerna som vi kikar på, Facebook och Google och lite sånt där, har nu startat en kampanj mot det här monstret som de själva kallar det. Judit Wolst, hjärtligt välkommen. Tack. Du sysslar med såna här frågor. Ja. Ja, det där är ju, tycker man ju, aha, nu börjar de som har kommit på de här grejerna också protestera mot sig själva. Ja. Vad är det de säger? Ja, till exempel, det finns ett gäng såna där som räcker upp handen nu och säger vänta lite nu, det här blev kanske inte riktigt som vi hade tänkt oss. Och de här sociala kanalerna som vi använder är ju på många sätt fantastiska. Men de har en baksida som vi nu börjar diskutera. Så att det är jättestora diskussioner, ja, i USA. Det här går ju rakt upp i belöningscentrum, har vi lärt oss för det här laget. Och ja, vi kan inte riktigt hålla oss och uppdatera flera hundra gånger om dagen och så vidare. Mm. Men vad är det som, vilka funktioner är det som de har byggt in som de nu backar på? Så det här kanske inte var så bra. Ja, det som är intressant är att den här appekonomin, den här uppmärksamhetsfighten som sker, Facebook och de här kanalerna, de vill ju att du är nu inte bara inne på Facebook utan är inne så länge som möjligt och så ofta som möjligt, så, för då kan man rikta annonser mot dig och det är så man tjänar pengar. Så att de har ju optimerat för att vi ska bli mer eller mindre beroende. Och vi har ju lite buggar i oss, vi människor, så vi går ju på det här. Dopamin utsöndras och vi blir lätt fast och sitter där en halvtimme fast vi bara skulle kolla en snabb sak. Så att det finns massa olika tricks. Så att notifieringar känner ju de flesta till. De här små röda symbolerna som visar att oj, nu har vi 4 stycken missade meddelande här. Mm. Det finns också andra tricks som är, liksom, man har byggt in. Mm. Som till exempel är väldigt optimerat kring hur ofta information ska uppdateras. Så att vi hela tiden vill se, har det hänt något nytt? Och ibland har det hänt något nytt och ibland inte. Så det är också det här slumpvisa som man har bakat in som gör oss liksom beroende. Och... Men det är lite kul också. Mm. Fantastiskt. Man gillar ju det där. Ja. Men det här vad är det de avslöjar med då i det här uppror? De har ju ändå varit anställda på de här företagen så att säga. Ja, men det är väl just att det är så otroligt många smarta personer som sitter och fokuserar på att just få oss att använda tjänsterna så mycket som möjligt och att man drar nytta av då människans svagheter och hur signalsubstanser, hormoner i oss flödar och sådär. Så det man har hittat, eller liksom det man diskuterar nu, det är ett, vad gör det med vår mentala hälsa? Hur mår vi egentligen? Två, hur påverkar våra relationer? Och sen tittar man också på barnen. Vad klarar de av att hantera det här? De är inte ens färdigutvecklade. Det är en sak att vi förstår vad som händer med oss, att vi är vuxna. Vi har liksom... Jag hörde en föreläsning från en av de stora finansiärerna till Twitter som verkligen var... Men då handlade det om åsiktskorridorer och någon slags och rasism och misogyna. Precis, så har vi en fjärdedel också som handlar om demokratin. Mm. Vi håller ju på att förändra hur vi människor tar till oss information och hur vi ser på världen. Så det är också en liksom ytterligare en aspekt som diskuteras. Mm. Jag tycker det är värt för barn, för vi vuxna som har levt ett liv och läst böcker och så här, vi vet ju det att ja, vi blir lite mer korkade om vi håller på med det här jämfört med att läsa böcker. Mm. Men barnen vet ju inte det. Precis. Mm. Och de har ju en hjärna som är under utveckling, så att det är ju ännu lättare att liksom, spela på deras... Vad kommer att hända, tror du? Ja, och samtidigt också så vill man ju inte vara teknikfientlig utan se massor med fördelar. Mm. Det underlättar i våra liv också. Så. Men något oerhört. Är... Och det har gjorts forskning eller studier som visar på att det är väldigt, väldigt hög procent av det som hellre lever utan skor i en vecka än att leva utan sina mobiler. Mm. Så vi vill ju leva med dem. Och de bidrar otroligt till våra liv. Det finns väldigt mycket appar som hjälper oss i vardagen och som faktiskt bidrar med något positivt. Är det sant det där med den där snubben som kom på gilla-knappen? Justin Rosenfeld, ja. Att han ångrar sig? Ja, han är en av dem som räcker upp handen och säger så. Men han har själv tagit bort vissa appar, men han finns fortfarande på Facebook. Ja, men... Du låter sina barn gå på så här mobilfria skolor och såna här saker också. Ja, det är populärt. Läst. Ja. Mm. Men ja, du har själv kopplat upp det där på någon Instagram-feed? Precis, ja. Det här är ju bara ett av trixen att när vi, nu ska vi se om den här dyker upp här, att när man drar liksom... Jag tror du får trycka hörnet där för att komma... Så, mm. När man drar sådär neråt så refreshar man ju ett flöde och det gäller mejlen och de flesta tjänsterna och det är en av de här trixen som gör att vi gärna liksom är fast. Det händer hela tiden något nytt och vi får notifieringar i sidan när det har hänt någonting och sådär. Ja, Jesper Börjesson vill man ju veta vad han har för sig. Det vill man göra. Ja. Ja, jag har börjat följa några av er här. Här har vi Steffo. Ja. Mm. Följer jag här.
Mm. Så att det finns ju väldigt mycket inbyggt i det här. Men det finns också väldigt mycket man kan göra. Så att vi tar den här diskussionen är ju ett steg i rätt riktning. Att man är medveten om att det är lätt att fastna här. Och du har satt dina egna begränsningar. Det är ett jättebra första steg. Nej, men jag är helt, det här är ju absolut inte beforskat. Men min upplevelse är att det just nu pågår någon slags ökad liksom, förändring kring det här. Folk stänger av på ett annat sätt och fattar, tar makten. Yes. Kontroll över sin tid. Ja, lite så. Precis. Tack för att du kom hit. Tack själva.